Men hon springer under och släpper staven, och det är de tre svenskorna som har att alla har misslyckats i den första omgången, medan tyskan Strutz, Malin Dahlström, tyskan Strutz och Angelica Mengsen har misslyckats, medan Michaela Meijer står över, ska jag säga. Ja, det tycker jag är klokt. Jag förvånar att inte Dahlström också gör det, med tanke på att 50, alltså det är så låga höjningar då, och ja, alltså hon borde tagga upp 4,50 istället. Andra försöket kommer alldeles strax. Då tittar vi på längdhoppet och ett litet men ändå något positivt besked av Erika Jarre som hoppade 6,57. Det är för sig 23 hundradelar från VM-kvalgränsen, men ändå ett årsbästa utav Erika Jarre i första hoppet. 0,7 meter i sekunden i ryggen. Ja, nej, men det är bra förhållande där borta. Jag tycker nog att det var väldigt positivt att se det där hoppet, att hon får starta där då. Vi är vana liksom att de brukar hoppa på ren säkerhet över 6,5, och det är viktigt att de får tillbaka den känslan. Så har det inte varit sedan hon ändrade teknik. Nu tror jag att hon känner det borta, att de här 70, de finns inom räckhåll. När det gäller längdhoppet så är det så att Ullevis Kadi Sagnia har klarat VM-kvalgränsen, hoppat 6,72. Men nu är det alltså Erika Jarre som jagar i längdhoppet också. Längdhopp och stavhopp är de två grenarna som är följer just nu här på Friidrottsgalan Grand Prix i Sollentuna. I Solentuna kanske vi ska kalla det, för det är väldigt jobbigt att se, för solen är rätt i ögonen på oss. Och det är inte, men det är inte bara friidrott som pågår ikväll. Det körs även STCC på Mantorp. Hur soligt har du det, Jens? Det är jättesoligt och fint och lite blåsigt också på Mantorp, där det första heatet i STCC-tävlingarna, den här historiska kvällstävlingen, första gången som man genomför detta alltså i STCCs historia. Det första heatet är strax slut, återstår ett varv i det här tämligen odramatiska första heatet. Det var viss spänning i starten. Ted Björk, säsongen suverän så här långt, han tog starten säkert och har dominerat det här loppet, men händelserna hände precis bakom honom.